Hej allesammans. Hjärtligt välkomna till Vital demokrati. Mitt namn är Dag Dronegard och jag är ordförande för Humanisterna. Idag så gästas vi av Staffan Dopping som är journalist med lång erfarenhet och är även humanist. Vi hälsar Staffan hjärtligt välkommen och med de orden så lämnar jag över till vår moderator Anders Källström. Tackar Så här högtidligt blir jag aldrig presenterad i livet någon gång. Jag ser fram emot vitaldemokrati bara av det här skälet. Hjärtligt välkomna. Eh, vitaldemokrati, vad är det? Ja, de flesta av er har ju varit med nu under våren de sju, åtta gånger vi har haft. Men några är kanske med för första gången. Eh, demokratin i Sverige är nog inte hotad. Sverige är enligt alla rimliga mått en av eh, världens starkaste och bästa demokratier. Men det går ändå åt lite grann fel håll. Enligt SOM-institutets mätningar så var förtroendet för politik, och riksdag, och regering och medier och sånt där som högst ungefär 2010. Och sen går det sakta åt fel håll. Och vi vet ju från USA och sånt där att en demokrati kan få ganska mycket problem ganska snabbt. Och vi har ju pratat om det de andra gångerna när vi har introducerat detta. Att det gäller ju inte bara USA, det gäller Polen, Ungern, Indien som är världens största demokrati och Brasilien som är en annan jättedemokrati har problem just nu. Filosoferna pratar ibland om ett postdemokratiskt tillstånd. Och det betyder inte att man har fått diktatur utan det betyder enligt de flesta definitioner att man har demokrati men att den inte lever. Folk har rätt att uttala sig, folk har rätt att rösta men man gör det kanske inte. Och det blir som jag har sagt någon gång tidigare som ett musikinstrument som finns men man spelar liksom inte på det och då är det liksom poänglöst. Och det finns en oro för att vi ska närma oss ett postdemokratiskt tillstånd. Så småningom. Så att det finns all anledning att kämpa för detta. Och När vi gör det så har vi, ju, som ni vet, bjudit in gäster. och De ska representera de politiska partierna. De representerar systemet i form av riksdagen, exempelvis. De representerar vetenskapen, exempelvis statsvetenskap. Och de representerar media. Och Det är ju där vi är idag. Och media är ju extremt viktigt därför att vi, om vi är med i ett parti så går vi inte på partimöten. Partierna har nästan inga medlemmar längre. Framförallt inte jämfört med hur det var historiskt. Och Ett föreningsmöte har sällan så mycket människor som det är med på det här mötet. Just nu är vi 90 personer här på Humanisterna. Och sånt händer nästan inte längre. Utan Politikerna är helt beroende av att kommunicera med väljarna via media. Vilket ju ger media en jättestor betydelse. Så ibland så kan man ju fundera på om inte journalister och politiska journalister och medierna är lika viktiga för demokratin och för valresultatet, som nästan som partierna. Det är kanske lite överdrivet men lite åt det hållet faktiskt. Och därför är det här att ha ett mediatema i vital demokrati är jätteviktigt. Staffan Dopping som är dagens gäst har vi ju nu presenterat. Känd en gång tiden för TV4, journalist och idag Kvartal som ni har hört. Staffan kommer nu att prata ge sin syn, sitt svar på frågan, hur värnar och utvecklar vi demokratin, i ungefär 30 minuter. Och sen har vi en panel som vi alltid brukar ha som kommer ställa lite frågor och den består av David Rönnegard, Shilan Hassan och Anders Hesselblom och sen kan jag inte kunna låta bli att ställa frågor för jag har massvis. Och sen i vanlig så är publiken välkomna. Och då, för de av er som inte vet hur det går till, ni ställer era frågor via chatten och jag läser upp dem. Ställ det gärna nu som frågor, för en del gör det inte som frågor utan som, snarare som debattinlägg. Och då får jag göra om det till en fråga, för det är Staffan som ska liksom kunna svara på detta. Och eh, jag kommer också inte att ta frågorna i chatten i någon kronologisk ordning. Eh, utan jag kommer plocka lite så upp chattinlägg och senare chattinlägg så att alla har chans att hänga med. Men, och så är vi klara senast klockan 20. Med det sagt, Staffan, varsågod. Ja, hej och tack och god kväll till alla som tittar och lyssnar. Det är ju liksom ingen liten fråga som humanisterna och Anders Källström har lagt i mitt knä, men jag är glad att jag får den, för alla har ju rimligen någonting att säga om demokratin och vad som är nerven och hjärtat i demokratin. Det funkar liksom inte om vi överlämnar det här, demokratin, åt experter. Det är liksom inte spelets idé. Och när vi ser på demokratin och hur den fungerar så är det förstås klokt att dröja lite grann vid det som är problematiskt och det som inger oro. Och det har ju gjorts flera gånger i den här serien Vital Demokrati. Väljarna vänder de politiska partierna ryggen, som Anders sa. Det är en tydlig trend sedan många år. Någon kollektiv anslutning till partier har vi inte längre. Och förtroendet för de politiker som vi har sjunker sen tio år. Det låg runt 50 procent 2010 och är nu nere på 34 procent enligt SOM-institutet. Och nöjdheten med hur demokratin fungerar sjunker också. Samtidigt har det politiska intresset ökat. Det är alltså 64 procent enligt den här mätningen bedömningen av regeringens arbete har sjunkit ordentligt. Det här alltså hämtat från som siffror som Anders Källström refererar i själva introduktionsvideon till Vital demokrati. Och det här ger ju ett något dystert intryck och ovanpå problemet att det är många som ger lågt betyg till demokratins vardagsmaskineri så finns det ju i vårt samhälle en inte så liten kunskapsresistens. än i vissa kretsar spridd uppfattning att inte existerar utan var och en har sin sanning. Så det är verkligen fullt möjligt att bli pessimist om demokratin som vi har och inte minst den som vi har om några år om, om de här trenderna fortsätter. Jag har ju förstått att grundtanken med den här serien, projektet Vital demokrati, det är att söka efter konstruktiva tankar och förslag och om möjligt stärka demokratin och göra den mer levande och kanske också robustare. Så då är frågan vad varför just jag skulle ha en förmåga att komma med något väsentligt i den här stora frågan. Jag har ställt den frågan till mig själv inför den här kvällen och samtalet som vi ska ha sen. Och Då blir det nu med nödvändighet så att jag i första hand kommer att resonera om den sortens verksamhet som jag känner till bäst och det råkar vara medievärlden och journalistiken. Men jag vill ändå säga några ord först om Politiken i vårt land och alla de människor som har förtroendeposter i parlament, kommuner och regioner, de är ju mycket färre nu än för 60-70 år sedan då det fanns långt över 100 000 fritidspolitiker i Sverige. Men det är ändå tiotusentals människor på sådana poster idag, 30-35 000 tror jag att det är. Och det pågår ju ett enormt skäll på de här människorna politikerna, säger vi, och så får vi det låta som om alla de här tiotusentals människorna har massor med egenskaper, gemensamma och främst dåliga sådana då. Jag själv tror inte på det. Jag tror att politiker i genomsnitt är som folk är mest. Kanske lite bättre förresten, när det gäller kunskap, omdöme, uthållighet. Men kanske inte våldsamt mycket klokare än genomsnittssvensken heller. Men inte sämre, så jag ogillar verkligen det här reflexmässiga klankandet på hela politikerkollektivet. Och jag tycker framför allt att den här, en sån uppfattning om att politiker skulle vara allmänt usla, det är ett riktigt dåligt försvar för att inte intressera sig för politik och samhällsutveckling. Och jag tror att en hel del av förklaringen till att politiken ofta framstår som smutsig, ointellektuell, käbbling och med en förkärlek att hacka på andra politiker och anklaga dem för all möjlig ondska och dumhet faktiskt har det att göra med saker som är svåra att förändra. På grund av att man lätt kan förlora sin position helt enkelt. Till exempel i Sveriges riksdag. Det är faktiskt ett slags nollsummespel. Miljöpartiet kan inte få fler mandat utan att något annat parti får färre. Och den politiker som inte för sitt parti till framgångar blir inte omvald, vare sig internt i sitt parti eller av väljarna. Och den här risken då att man vart fjärde, fjärde år riskerar att tappa sin plats och sin maktposition det tror jag är en viktig faktor till att politiker ofta agerar och talar väldigt annorlunda än folk i gemen. Att vara folkvald är något upphöjt och respektingivande på sätt och vis men det är också att vara utsatt. Om du inte levererar inom den logik som gäller så kommer du så småningom bli utbytt. Och Det här innebär som jag ser det att det är helt utsiktslöst att tro att om vi bara skäller lite mer på korkade och oärliga politiker då ska de väl skärpa sig och lägga om stil och sluta med osanningar och märkliga beslut. Nej, vi har de politiker som vi har, så att om vi är ute efter den annorlunda fungerande och mer vital demokrati, då får vi nog söka någon annanstans än att tro att 35 000 förtroendevalda skulle kunna omskolas och uppfostras att bli på ett helt annat sätt. Ja, vad har vi kvar då? Vad ska vi sikta på om vi ska vitalisera demokratin och få bort misstron mot demokratins olika institutioner? Nu kanske jag låter som den som bara äger ett enda verktyg. Om det råkar vara en hammare så kommer ju många av världens problem att se ut som spikar, lämpligt nog. Men jag, tror, jag tar risken ändå. Jag tror att det är det offentliga samtalet som man ska fundera över. Det är en rätt allmän och abstrakt beteckning, det offentliga samtalet. Ibland kallas det den offentliga debatten också, även om den det innehåller så mycket mer än debatt. Vad menar jag med det offentliga samtalet? Ja, för mig är det all den information, alla nyheter, åsikter, upplysningar, samtal och diskussioner som är möjliga att följa och ta emot för de flesta människor. Och Det som jag säger här nu är väl en truism i och för sig, alltså att ett levande offentligt samtal är ett av demokratins nödvändiga ben. Det kanske inte är så originellt, men jag tror ändå att det är på det viset. Jag har i mitt yrkesliv ägnat mig åt journalistik av olika slag i mer än 30 år. Jag har varit yrkesverksam i mer än 43 år men, men i drygt 10 år så gjorde jag annat än, än journalistik. Jag kan nämna några roller som jag haft i mitt mediala liv. Jag läste radionyheter från TT mellan 1977 och 1980, Det finns inte kvar längre de där radionyheterna. Jag sände lokalradio i 7-8 år på 80-talet till Radio Stockholm. Jag har lett morgon-tv i SVT och TV4. Jag var med och startade Studio 1 1993. Mycket radio, en del tv, en del kommersiellt men mest public service. Och idag arbetar jag alltså på nättidningen Kvartal som är en liten men ändå inflytelserik verksamhet som tack vare frivilliga ekonomiska bidrag tillåter oss i redaktionen att göra just den journalistik som vi tror på och önskar. Och Jag har under alla de här åren undrat, funderat på vad journalistiken och medierna har för roll i samhället. Och på min egen hemsida, där det inte händer så mycket en vanlig vecka, där har jag plitat ner mina tankar om just det här. Där finns en tredjedels av fyra ungefär med min bild av hur jag önskar att det skulle vara. Och Jag har tre avsnittsrubriker. Det alltså min vision, vad jag menar är, är meningen med föreningen, så att säga. Tre rubriker. Demokratin behöver informerade medborgare. Fritt meningsutbyte och allsidig upplysning. Många röster kan komma till tals. Det är min sammanfattning av hur jag önskar att det ska vara. Och att medborgarna är informerade det är ju förstås en förutsättning för att demokratin ska fungera väl. Om man hämtar formuleringar från 1994 års pressutredning så framställs det så här. Massmedierna följer tre uppgifter som är särskilt angelägna för den fria åsiktsbildningen, nämligen uppgiften att förse medborgarna med sådan information att de fritt och självständigt kan ta ställning i samhällsfrågor. Det är den första uppgiften. Två, uppgiften att granska de inflytelserika i samhället. De använder inte ordet makten som ni märker. Och tre, uppgiften att låta olika åsikter komma till tals. Och jag har länge smakat på den där passusen om att medborgarna ska fritt och självständigt kunna ta ställning i samhällsfrågor. Varför har de som slipade på den där formuleringen lagt in ordet självständigt? Min tolkning är att det pekar på att den information om nyheter och skeenden i samhället som skickas ut ska vara korrekt förstås, men också att den ska innehålla så pass många perspektiv att mottagaren kan dra egna slutsatser av informationen och att det kan bli olika slutsatser för olika människor. Informationen, journalistiken, ska alltså inte vara så hårt förpackad och strömlinjeformad så att bara en tolkning är möjlig, för i så fall blir det ju mer opinionsbildning än rapportering. Det här är min egen tolkning, jag är i alla fall helt och hållet anhängare av det här idealet. Jag ogillar starkt journalistik som är så ideologiskt vinklad att jag faktiskt inte har någon användning av min hjärnas förmåga att tänka själv. Jag vet inte om någon av er någonsin har tagit emot sån journalistik men, men teoretiskt är det ju möjligt att ni någon gång har varit mottagare av det. Och sen är det faktiskt så att det som journalisterna upptäcker i verkligheten och rapporterar vidare är inte bara till för vanliga medborgare. Det är också avsett för makthavarna, de som fattar beslut för landet. Tanken är att de ska ha nytta också av det som kommer ut av mediernas arbete. Även makthavare kan ta intryck av det de får veta om medierna och som de kanske inte hade fått veta annars. Inte minst att få kännedom om hur allmänheten har det. Vilka frågor som är viktiga för medborgarna. Jag har en personlig kommentar här. Jag tycker inte att medierna utför den här uppgiften tillräckligt bra, alltså informationsuppgiften. Det är för mycket felaktigheter, för många halvsanningar. Viktiga perspektiv saknas eller blir bisak. Det är vanligt med överdrifter. Ibland blir vi vilseledda. Och det är inte så ovanligt att nyhetsrapporteringen är så fixerad vid personer att sakfrågor kommer i bakgrunden. Men också, som sagt, en del upplysningar som är fel eller obegripliga. Det är också en svår brist, tycker jag. Till exempel när det handlar om energifrågor, elproduktion, effektfrågor så är det ibland meningslösa uppgifter. Eller så kan man gissa om det handlar om energimängder per år eller per dygn. Eller om de menar effekt och säger energi och tvärtom och så där. Vi har ett färskt exempel förresten på när publiken blir vilselädd. Och Det behöver inte vara avsiktligt det här. De här bristerna behöver inte vara så att någon som har tänkt ut att nu ska vi lura dem. Utan det finns ibland ganska så banala förklaringar. Men det ska ju vara rätt. Det är ju liksom själva grunden. För drygt en vecka sedan fälldes en poli, före detta polis i USA för dråp, som ni vet, på den svarta medborgaren George Floyd. Morgonen före juryns utslag så hade SVT ett inslag om juryns uppdrag, vad den skulle göra. Nyhetsrapporten citerade det här beviskravet på engelska först. Skulden ska kunna visas ”beyond reasonable doubt”. Och det är ju samma på svenska som de flesta förmodligen vet. Bortom rimligt tvivel, det är där ribban ligger. Och ändå översätter SVTs reporter ”beyond reasonable doubt” till ”bortom allt tvivel”. Plötsligt är beviskravet 100 inte ens orimligt tvivel få finnas om det ska bli en fällande dom. Och det här sägs två gånger i inslaget. Ett exempel på när en nyhet inte är korrekt och publiken blir vilseledd. Även om man lyssnar noga och kan engelska så kan man ju själv upptäcka. Det här stämmer ju inte. Jag fortsätter att skamlöst citera mig själv, det som jag har skrivit på min hemsida, som mina värderingar på medieområdet. Och där betonar jag det som står i Sveriges tryckfrihetsförordning, hur värdefulla budskap som finns där. Det handlar om att verka för fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning. Och ett fritt konstnärligt skapande står också där. Ja, om vi både har ett fritt meningsutbyte, inte bara mellan makthavare och opinionsbildare, utan med medverkan av alla som vill ta sin roll som medborgare på allvar och de dessutom först har blivit allsidigt upplysta, då finns ju hyggliga utsikter för att den här grenen på demokratiträdet ska kunna bära frukt. Men det här meningsutbytet äger inte rum, rum på torgen nu för tiden eller på kyrkbacken. Frågan är var ska det ske? Och då är min uppfattning att ja, det här är en av huvuduppgifterna för medierna. Det kallades för forumuppgiften i olika utredningar och dokument. Uppgiften att skapa och upprätthålla arenor för debatt och samtal. Och just den här delen av mediernas ansvar hanteras ju lite varierande. Det finns tidningar som har en vital diskussion på debattsidor och insändarsidor. Det förekommer samtal och debatter i radio, till exempel i Studio 1 och Pet Morgon. Men vad har vi i tv? För några år sedan hade vi programmet Debatt från Göteborg som sedan avlöstes av Opinion Live. Men enligt min mening så blev det här ofta nästan en antites till idén om fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning. För det första så valde redaktionen ofta ämnen efter vilka som var mest eldfängda och där känslorna var på kokpunkten. Konfliktnivån var ofta ett tillräckligt argument för att få sändningstid. Och dessutom valdes inte sällan deltagare efter de som hade de mest extrema åsikterna. Det blev skrik i mun på varandra och tyvärr tillhörde programledarna ibland de som verkade lyssna minst. Och många gånger så valde de bort komplicerade samhällsfrågor som kanske var enormt viktiga men som inte var lätta att beskriva på ett svartvitt sätt. Så för min del så kände jag ibland efter 40-45 minuter då att kunskapsmässigt hade jag inte tagit ett enda kliv uppåt jämfört med var jag befann mig före programmet. Och då jämför jag med förr, när det var bättre förr naturligtvis. När jag var ung hade svensk tv ibland, ganska ofta, flera timmar långa samhällsprogram med titlar som pejling och storforum, där de flesta deltagarna antingen stod för expertkunskap eller, eller satt på ledande ansvarsposter. Dessutom fanns det i många år direktsända dagliga tv-program med aktuella diskussioner som en komponent kvällsöppet. Och det menar jag på, på SVTs tid, inte kommersiella efterhoppningar på senare tid. De sände upp till fem kvällar i veckan, 1971 till 78. Och sen kom programmet Magasinet på 80-talet som i olika varianter fortsatte ända till 1992. Flera kvällar i veckan alltså. Och tidigt, klockan 20 var det ofta. Kvällsöppet var lite senare, men Magasinet klockan 20. Det är som när vanligt folk är vaket. Vad har vi idag? Sverige möts, som sänds en gång i månaden. Om de stora starka medierna inte sköter forumuppgiften så kommer sociala medier att dominera ännu mer i framtiden, tror jag. Den tredje mellanbriken i min något självgoda text om vision och värderingar handlar om att jag vill dra mitt strå till stacken för att få en offentlig kultur, som jag kallar för, som är sund, inbjudande och saklig. Och med målet att så många som möjligt ska våga använda den svenska yttrandefriheten. Och här tror jag faktiskt att de som är aktiva i det offentliga samtalet, jag tänker på politiker, opinionsbildare, aktivister av olika slag och även en hel del mediemedarbetare, alltså de som slår an tonen i offentligheten. Alltså om det är mycket personpåhopp, misstänkliggöranden av de som har en annan åsikt, en vana att sätta fula stämplar på meningsmotståndare. Om det får stor plats i det offentliga samtalet, då får vi ingen sympatisk och inkluderande offentlig kultur. Som det är idag tror jag att ganska många vanliga människor, vanliga människor det, ja, känner allt annat än lust att gå in i diskussioner med folk som har motsatta åsikter. Och det är någonting som försvagar demokratin. Så diskussionsklimatet är viktigt. Men det förekommer överdrifter också om hur illa det är ställt. Och man kan ju inte vara hur ömhudad som helst. Det finns ett mantra i diskussionen om det här, framförallt det senaste året, som jag inte är förtjust i. Det är att man bundar ihop hot med det som man kallar hat. Hot och hat är oacceptabelt, sägs det ibland. Eh, hot är oacceptabelt, det kan vara ett brott, då ska polis och in. Hat är så vitt jag förstår en känsla. Den kan vara obehaglig för den som uppfattar hatet. Det är inget bra sätt att inleda en dialog. Jag hatar dig. Men att säga att känslan hat inte får förekomma i svensk offentlighet, det ställer jag inte upp på. Eh, hat är som sagt en känsla, de begränsar vi inte. Vi kan tycka illa om dem, vi kan gå därifrån. Vi behöver inte till varje pris samtala med någon som vi tycker eh, uttrycker sig hatfullt till exempel. Man kan hata en myndighet till exempel eller en ideologi kan man göra. Men om någon går från hat till hot är gränsen passerad. Men jag gillar inte här att man buntar ihop det här för att allt det här är hemskt Hot är helt vidrigt och då vill jag verkligen se att det är lagförs. Och att fler hamnar, åtminstone får böter och gärna också inlåsta ett tag. Det är en väldig skillnad mellan att tycka mycket illa om en sak och att hota människor. Så jag önskar att alla rimliga människor som är samhällsintresserade ska våga sig ut på olika arenor. Inte för att de är arga eller upprörda i första hand utan för att det är bra för samhället och demokratin att det är många människor som deltar i samtal. Både på mindre arenor, som vid ett restaurangbord, på max åtta personer va? Och på något större som Facebook och Twitter. Jag tror att det kan få samma följder om betydligt fler människor tar till orda olika frågor. Och man ska ju inte behöva ha en benhård uppfattning varje gång för att kunna diskutera. men Man kan provprata. Man kan säga att med den kunskap som jag har nu och med det som jag har hört och förstått av andra, så lutar jag åt den här ståndpunkten. Vad tror du om det? Har jag en poäng här eller, eller har jag missförstått? Ungefär en sån sån förhållningssätt skulle jag vilja se mycket mer av, både i mediala sammanhang och i privatlivet. Gudrun Schyman var ju med i Vital demokrati för inte så länge sedan och hon sa en sak som jag tycker var intressant och målande uttryckt. Såg ni mötet med henne? Hon sa så här, ordet demokrati borde vara ett verb. Det fastnade jag för. Vad vill jag säga med allt det här? Jo, att medierna och journalisterna har ett inflytande på samtalsklimatet i Sverige genom att det ingår i deras uppgift att skapa och facilitera arenor för samtal och debatter. Och det är fullt möjligt för medier att fokusera mindre på polarisering och fläskiga tv-gräl, i alla fall för public service-företag som har garanterad finansiering oavsett tittarsiffror. SVT och Sveriges Radio borde naturligtvis vara riksledande på sakliga, seriösa och lugna debatter i viktiga samhällsfrågor. och Helst då med en inramning som inte innebär att Både debattörer och programledare är tokstressade för att det är så ont om tid att deltagarna inte har tid att lyssna på varandra utan bara lurpassar för att kunna klämma ur sig så många färdigformulerade talepunkter som möjligt, mest avsedda för de egna anhängarna. Ett samtal på riktigt, när man lyssnar aktivt på sin motståndare. Det är numera så ovanligt att det har blivit en specialsatsning, en egen genre, vid sidan om det vanliga så att säga. Nu har jag kommit in flera gånger på hur medierna fungerar och det är någonting som jag har försökt skildra i en bok tillsammans med statsvetaren Stigbjörn Junggren. Vi ville skriva en rakt på sak-bok om hur medierna är fångade i det vi kallar mediologik. Inte lögn, inte sant heter den här. Så att en del av de här tankarna är citerade av det som jag och Stigbjörn har skrivit här. Förutom det jag har sagt nu så har ju de här enorma förändringarna av mediebranschen i och med internet och digitalisering och sociala medier skapat en enorm konkurrens och tidspress inte minst för alla medier och dessutom då svårigheter för många att ta betalt för sitt innehåll. Så gott som alla tampas ju på samma app och online-marknad och det har ju lett till att först och snabbast ofta vinner över faktakontrollerad fördjupad och, och allsidig rapportering. De stora medierna försöker känna sekunder, när en indonesisk ubåt har hittats på 850 meters djup, att då har den allra första pushnotisen, det ger massor av ryggdunkningar på breaking news-desken, men den som kommer tre minuter efter täten får förmodligen en medlidsam blick från sin närmaste chef. Även om den notisskrivaren som kom lite senare kanske hade hunnit kolla en källa till och därmed hade utfört sin faktakontroll bättre än den som kom etta. Nu blev det här en del gnäll på medierna, men jag tycker att det är motiverat. Och särskilt om det ofta är illa ställt med förmågan till självkritik i många medieföretag. Det är snarare så att många mediechefer har för vana att anklaga omvärlden för att det är så svårt att utföra journalistiskt arbete. Det är högerextremister och det är trollfabriker och det är personer med obehagliga agendor som hänger om i hasorna. Och som om inte det vore nog så har företag, organisationer och myndigheter anställt horder av kommunikatörer på senare år. Och det är något av en hobby hos många reporter att hävda att nu har deras arbete blivit ännu svårare eller nästan omöjligt. För det påstås ofta att kommunikatörerna har till jobb att sabotera journalistiken. Tänk vad bra jag hade kunnat granska makten om det inte bara hade varit för de här kommunikationsavdelningarna, så går ofta valserna. Det där anser jag huvudsakligen är nys. För det första så ägnas merparten av kommunikationsresurserna för intern kommunikation och förankring inom verksamheten. Det, det går jättemycket kommunikationsarbete för sånt, eftersom alla numera har hemsidor och människor förväntar sig att alla väsentliga upplysningar ska kunna hämtas där, utförs massor av jobb för digital publicering. Dessutom ägnar sig en hel del kommunikatörer åt att serva journalister. Det är inte ovanligt att en journalist ringer till exempel Försvarsmaktens kommunikationsstab för att efterfråga en sammanställning över information som inte finns från början på myndigheten, men som kan utgöra intressant underlag för en artikel. Och Då sitter en kommunikatör kanske flera timmar med att göra research för en nyhetsjournalist. Och I det ljuset är jag rätt illa berörd av den här rätt utbredda smutskastningen av Sveriges kommunikatörer. Hur ska jag binda ihop det här nu då, hur länge har jag talat? Ja, just det, nästan 30 minuter. Jag kanske inte behöver binda ihop det här, för vi ska ju börja samtala nu. Och Jag tror verkligen på samtal och dialog. Monolog är all ära, men det är när vi möts och jag får höra hur det som jag säger har tagits emot som jag verkligen vet om jag är begriplig och om jag har tänkt klart. Men som jag kan säga som att jag delar en viss oro för demokratin eftersom det tycks vara så vanligt med attityder om att det är någon annan som ska fixa det som inte är som det borde i Sverige eller någon annan som har orsakat allt elände. Men om man tror på att det är angeläget med ett fritt meningsutbyte och att det inte räcker med att landets mest kända och mäktigaste syns och hörs i offentligheten då är ju inte lösningen att någon annan ska skärpa sig och, och fixa till det här. Det kanske är jag som ska göra någonting. Någonting som jag hittills inte har gjort för att jag inte har vågat eller orkat. Kan det vara så? Tack så fantastiskt mycket för detta. Väldigt intressant och väldigt trevligt. Och du har redan svarat på en del av mina frågor. Innan jag ger panelen... Jag har ju liksom förmånen att få tränga mig före här. Jaha, du, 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 du har sagt Flera exempel, men jag skulle vilja att du väljer det viktigaste. En typisk dag på jobbet som journalist för dig, vilken är den starkaste motkraften? Är det pengar, är det, eller vad är det bra? Det är ju att jag faktiskt inte vet av alla dessa tankebollar som dyker upp. Eftersom det är mest aktualitet jag håller på med. Så har jag, för det första så har jag ju öppna spel och ta del av nyheter på alla olika sätt. Och har ofta tre skärmar parallellt. Samtidigt som jag inte vill bara vara ett rö för vinden och bara ta emot vad alla andra gör. Det är framförallt... Alltså jag ägnar jättemycket tid åt att faktiskt bara ta emot. Sen är det valet. Alltså alla journalister, alla redaktioner, gör ju val hela tiden. Och det är otroligt, den här grindvaktsfunktionen. Men i mitt fall, eftersom vi inte är en nyhetssajt på Kvartal där jag jobbar, utan vi... Ja, det är inte lätt att sammanfatta, men, men det är inte, vi, vi, ska inte, vi är inte push utan vi vill gärna att, man ska, att det ska vara kunskapsbaserat, och att det, inte, och att det faktiskt finns fler olika perspektiv. Vi tycker om samtalet, även om det är ganska många skribentmonologer. Ja, som du märker så kan jag inte svara på frågan Anders, den var för svår helt enkelt. Men mm. det är, det, det, det är tankearbete och framförallt så vill jag vill ofta kolla källor. När jag till exempel tar del av en nyhet som kanske kommer från TT och så står det, här, den, här person, den här myndigheten har sagt så här idag och fattat det här beslutet. Då går jag ofta in och kollar på hemsidan där och ser, har de formulerat det här på samma sätt som det jag hörde på radion nu eller såg i en notis. Och då ser jag ofta att det, man har bytt ut några ord, kanske. Och då funderar jag på, vad var betydelsen av just det här ordbytet? Så jag, jag tar, det räcker inte med en källa och framförallt tycker jag inte om färdigtuggat på nyheter. Jag vill faktiskt se ofta originalkällan, originalet. Man skulle kunna tolka någonting av det du sa som att publiken ibland är ett problem. Alltså du känner som journalist, och du sätter in en fråga så skulle du vilja förmedla det på en nivå. Men publiken är inte riktigt så intresserad eller orkar inte med komplexiteten. Är, är, är vi som konsumenter ett hinder för er journalister? Nej, nej, nej. Alltså, jag behöv, det är inte så att jag får betalt efter hur många som tittar på det vi gör eftersom det här är, är donationer som finansierar. Nej, det är min, min egen Eh, oförmåga att snabbt fatta beslut och att jag är så nyfiken på alla nya infall som kommer in så att jag vill ta emot dem. Jag skyller inte på publiken, absolut ja. inte. Jag kan tycka att publiken inte, ibland inte förstår storheten i alla våra produktioner. Det kan hända någon gång. Men det, det här är vårt ansvar. och Jag har en otrolig frihet som jag är större än det jag har haft, haft stor frihet tidigare också. Men, men så här stor som, och sånt mycket förtroende för min förmåga att, att själv avgöra vad jag ska göra, det har jag aldrig haft på någon tidigare arbetsplats. Jättekul. Jag kan rekommendera det Kvartal och det får jag inte betalt för att säga. Så att, titta, titta gärna på den, kvartal.se. Ja just det, och det är både poddar, både ljud och, och text. Och vi försöker läsa dem och, och att de ska befrukta varandra, det som vi gör ljudmässigt och textmässigt. Ja, och man kan, många artiklar är inlästa av skådespelare, så kommer man ut och tar en promenad så kan man lyssna på en del av artiklarna i de här lita sladdarna. Ja, absolut. Jättetrevligt. ska vi se. Nu är vi 101 personer på mötet. Fantastiskt roligt. Och alla ni nu får gärna ställa frågor. Vi har fått in 12, 13 frågor på chatten. Jättebra. Vi vill ha många fler. Men innan vi går till chatten så ska vi gå till panelen. Och då börjar vi med Shilan Hassan. Och då får du vara snäll och koppla på din mikrofon först. Där kommer den. Varsågod. Ja. Hej, alla humanister. Um... Jag har en, ett par frågor som jag kommer sammanfatta till en enda fråga sen. Men själva ämnet är som jag ställde som fråga handlar om vad har du, Staffan, för bild om journalistik kopplat till demokrati i Mellanöstern? Om det går att du kan avgränsa dig till, till exempel Kurdistanregionen i norra Irak så är det jättebra. Sen för att själva bakgrunden är ju hur ser, du, hur ser det ut nu med journalistiken där och hur det har varit tidigare enligt dina erfarenheter? Hur påverkar det Sverige med den journalistiken som vi får från Irak, exempelvis? Och hur Sverige kan påverka och stödja folket där. Så Alla de här frågorna handlar om vad har du för bild om journalistiken kopplat till demokrati i Mellanöstern och helst i Irak och Kurdistanregionen. Tack. Tror du att jag kunde någonting om detta? Att jag hade kunskaper om det? Det, det har jag inte. Och jag vet ju liksom att i många länder så, så har journalistiken och, och medieföretagen svårigheter av olika slag. Och det är säkert ännu mera i, i länder som där det förekommer konflikt och interna stridigheter och sånt. Jag har absolut inte någon bild av det, ärligt talat. Och ett, Problem som vi har ibland är ju naturligtvis när vi är väldigt beroende av, av internationella byråer som kan ha hög kvalitet på det de gör, men det kan vi ju inte kontrollera. Jag uppskattar verkligen att flera svenska medier har egna korrespondenter ute i världen, som, så, att de inte, så att inte allting är, liksom är färdigproducerat på stora nyhetsfabriker. Och det är väldigt bra. Men mitt ärliga svar är, jag vet inte hur det är. Om jag får koppla Kilans eh, fråga. Eh, igår så Human Rights Watch kritiserade Israel för att ägna sig åt apartheid. Alltså man behandlar palestinier och israeler olika. Och då omedelbart så sa Israel, man, man drog rasistkortet och sa att ni är alltså, Human Rights Watch är antisionister. Och liknande skulle man kunna tänka sig om man kritiserar muslimer för då är man islamofob. Känner du att den typen av, när man ska som journalist ska skildra det här med det mångkulturella samhället och etniska krockar, att man får mycket stryk av lobbygrupper och sånt där som försöker brunsmeta? Ja, det är väldigt många som vill kritisera budbäraren och det finns ju, alltså ofta finns det ju anledning att kritisera kvaliteten på rapporteringar av olika slag. Ett problem är bara att det är väldigt många som är övertygade om att de här bristerna beror säkerligen på att det är någon som vill att det ska vara vilseledande eller chef på något vis. Det förekommer naturligtvis och det förekommer ju massor med, med, med medieprodukter som har ett ideologiskt syfte, vilket är helt okej. Okay, fritt meningsutbyte, allsidig upplysning och, och en, en, en frodig debatt. Men det är också väldigt vanligt att man helt enkelt sågar en avsändare för att man inte tycker om budskapet. Men alltså det, det är lite farligt att generalisera här för att det är väl klart att av all den information som löper dygnet runt runt hela världen så är det klart att en, en hel del av den är, är inte korrekt eller åtminstone missvisande genom att den plockar upp kanske en bisak som man var inne på i början och sånt. Samtidigt så är det en otroligt kunskapsteoretiskt svårt att inom alltså några timmar efter en händelse kunna ha en... Det är därför historikerna ägnar sig åt sakning som skedde för 100 eller 500 år sedan naturligtvis. Så journalistik är ju per definition en, en approximation där man ska försöka skapa en berättelse långt innan man är klar med alla, alla belägg och, och original. Och dessutom så är det ofta så att det man rapporterar om är någonting där det finns väldigt stridiga känslor, det det finns krafter som faktiskt önskar att informationen ska vara på ett speciellt sätt oavsett grunden. Och sådär. Så Det finns en hel del av det här som helt enkelt är inbyggt i den här industrin, det måste vi tåla. Och det är därför det är så viktigt med pluralism att det finns många olika röster och källor, att vi kan jämföra dem med varandra. Och helst att det inte då står precis samma på, i 50 tidningar. För den sortens pluralism, när man har 50 stycken medieföretag som har exakt samma, eh, samma text, det skapar ju inte riktigt den där mångfalden och chansen att kunna jämföra olika källor med varandra. Mm. Men en, en väldigt rak fråga, får ni mycket otillbörliga på, påtryckningar? Det skulle kunna vara från Kinas ambassadör som ska intervjuas ikväll klockan 21.45 inte 21. vet jag. I TV2. Det skulle kunna vara Ryssland. Det skulle kunna vara som sa, Israel och judar. Det kunde vara araber. Det skulle också kunna vara de stora partierna som försöker skrämma upp lite grann och hota med olika saker. Upplever det, sker det mycket otillbörliga påtryckningar av svenska journalister? Ja, jag tror att de, de stora medieföretagen känner nog av ganska mycket av, av informationspåverkan av olika slag. Det är väldigt mycket som kommer från, från Ryssland, men även Iran och Kina. Precis som Seppo har talat om vad det mm. finns för, så är det också sånt som, som påverkar där. Det är ju så att säga vardagen i i medieindustrin, men där uppfattar jag att det dels finns det mycket större känslighet för att upptäcka det här och det, man får stöd av, av IT-avdelningar och det, det förs diskussioner. Det, det, det är inte någonting som jag menar omöjliggör arbetet, utan det är en del av det som man ska vara duktig på på redaktionerna, att kunna upptäcka sådana här saker. Och det är därför det också är också så viktigt att ha egna källor och inte bara skriva av varandra. Annars är det, det alltså ett, ett strukturellt problem tycker jag i journalistiken och då talar jag både om, om internationell eller utrikesjournalistik och inrikes. Det är just det här rundgången att det som en första medium har skrivit det blir sen någonting som andra delar. En tidning rapporterar att man har förstått att en annan tidning har skrivit någonting, som ibland en tredje tidning var allra först med. Det är inte enligt med spelets idé. Alltså journalistikens första ansvar är verifikation, det vill säga att kunna kontrollera en uppgift, att, att den är korrekt. Och det kan man ju inte göra om man bara har liksom läst ett papper som någon annan har skickat. Det är ett generellt problem. Anders Hessell, Boom, var det i Sverige finns du någonstans? Örebro sitter jag. Varsågod, då har du ordet. Tack så mycket. Och för att kunna ställa den här frågan så får vi jag också börja med att erkänna att tillståndet i Sverige är bra. Men ett bekymmer som, som jag tycker mig kunna se det är ju att vi har ju en stor mångfald på nätet och nätet är ganska oreglerat och det är ett tema som, som jag tror det liksom kan vara värt att ta upp lite grejer om. Men det betyder ju att det är väldigt oreglerat, alltså att tidningar, bloggar och så vidare kan ju skriva sin hjärtas röst. Och nu har det kommit en idé om att kvalitetsjournalistik ska premieras i någon form utav variant av pressstöd. Och Min fråga blir, hur kan jag som läsare lita på att den tidning vars text jag läser, att de följer sin, liksom, sin hjärtas röst, sin ideologi, sina vinklingar och inte springer efter den här påsen pengar som då staten skulle vifta framför dem med om det är så att det här, den här formen av presstöd skulle komma. Är det inte så att det skapar ett misstro? Att det blir svårt för oss läsare att ta till oss av information. Mediestöd, det som hette pressstöd förut är på väg att bli mediestöder som ska kunna fungera också oavsett om man trycker tidningar eller inte. Det är ju så pass vanligt i Sverige sedan 50-60 år någonting, så att de flesta reagerar inte på det. Men jag håller med din skepsis där. Jag tycker att det är diskutabelt att, att en stat ska medfinansiera medier som i princip ska vara fria och inte en del av statsapparaten. Jag är själv skeptisk till statliga stöd på det där viset. Jag noterade att det kom ett förslag från utgivarna för ett tag sedan. Som de ville faktiskt avskaffa det här mediestödet. De ville, visserligen ville de ha förmåner, det vill säga att det skulle vara lägre skatter, eller lägre arbetsgivaravgifter, tror jag det var, på personal. Det, vill säga, och det är ju då mycket mindre... Det är ju inte så att det, någon har suttit och gjort en kvalitetsbedömning, då, att den där mediet är så pass bra så de ska få en påse pengar. Jag är skeptisk till det och tror i och för sig inte att det har så stora följder än, men det är klart att varje organisation som vet att det här har vi som en grund för vår finansiering, vad skulle det innebära om vi la om stil och började skriva på det här viset, eller har vi kvar det där då? Bara det, det, det är inte särskilt sunt med tanke på att det ska vara blomma fritt detta. Så att jag är skeptisk till det. Sen är det förstås en, eftersom det är svårt att, att finansiera sig själv med avgifter så, så kan det ju vara en del som faktiskt blir nedlagda då. Men jag har ju själv erfarenhet av att det faktiskt går att driva ett medieföretag med, med donationer. Och då är det väldigt många som tror att ja men då har man väl verkligen liksom sålt sin självständighet. Då är det väl någon som säger du ska skriva det här. Ja, det är möjligt att det finns sådana situationer och en del, många medier, är ju helt okej okay att, att några nörrar in på frimärken och, och några andra liksom bara vill skriva om, om, om vilka näringsämnen som en korkek behöver. Det är okej. Okay. Men det finns också medieföretag, hävdar jag, som har stor frihet och ändå privatfinansiering. Är det bättre än statlig finansiering? Ja, tycker jag i princip att det är, eftersom det är så, det finns ju liksom hundratusentals tänkbara leverantörer av stöd. Det finns bara en stat i Sverige. Men du Staffan, det vi gör just nu har ju inga, inget mediestöd och ingen finansiering överhuvudtaget. Alltså, det här kunde ju varit ett program i kvartal kanske, men vi gör ju detta helt gratis. Och jag är ju någon sorts hobbyjournalist eller hobbyprogramledare här nu, helt utan arvode. Är det ett hot? Nej, jag ser inget hot med det. Men det är klart att du har full frihet att uttrycka personliga åsikter nu. Och kanske med, med ditt moderatorskap så kan ju du absolut påverka inriktningen i hela, eller hur? Det är inte någon, sitter inte någon notaris publicus eller någon nämn som kontrollerar vad Källström gör. Men det är inget problem tycker jag, i ett pluralistiskt samhälle så är, och dessutom så finns det möjlighet att kritisera det här. Man kan skriva på chatten och man kan skriva insändare och så vidare. Det är den typen av, av vildvuxen flora där det faktiskt är okej att göra fel och så tar man och diskuterar det och så lär man sig någonting på det. I Häromdagen så var David Rundegard i en stor jätteintervju i Dagens Nyheter. Jag har inte nu... läst den. Skandal! Jag har tänkt att läsa den. Men, ja, men den finns kvar. Säkert. Är den bra? Det var jättebra. <laughs> och nu ska ni få träffa mannen bakom artikeln här. David, varsågod. Ja! Men du, där kom mikrofonen på. Varför? Sådär. Mm -hmm. eh, jo, jag har en fråga till dig, Staffan. Jag tror att du har varit inne lite grann på det här tidigare. Eh, frågan lyder så här. Mycket av journalistiken måste överleva kommersiellt. Ser du någon motsättning mellan nyhetsvärde och underhållning? Finns det ett tryck på att nyheter ska vara underhållande som går ut över innehållet? Ja, alltså det som, som jag och Stig-Björn skriver i den här boken så är en av de absolut viktigaste drivkrafterna inom medierna överhuvudtaget är att man vill få uppmärksamhet i det här enorma bruset. Och det är klart att ibland kan man få uppmärksamhet genom att man har en väldigt intressant och viktig upplysning. Men många gånger måste man också ta till effekter, så att säga. Och helst ska som liksom läsaren säga Åh fan, det hade jag ingen aning om. Men du säger, och även en underhållningsaspekt. Det är uppenbart att även i seriösa nyhetsprogram så lägger de ibland i slutet in Eh, någonting, någonting gulligt med någon, någon ödla med, med två huvuden som har fött barn eller något sånt där. Eh, eller överhuvudtaget någonting som man ska få oss att att le lite grann och känna en slags värme efter alla fruktansvärt jobbiga och negativa budskap som kommer tidigare. Eh, på grund av att ett medium som inte når någon publik, hur, hur seriöst den må vara, gör ju ingen nytta naturligtvis. Och det innebär helt enkelt att den där drivkraften eh, att, att och i det här bruset som är ju helt annorlunda än vad vi hade före internet. Ja, det innebär ju ibland, tror jag, att det blir en del grovheter eller billiga eller ett effektsökeri. Det kan vi inte komma runt. Men det är därför det är så viktigt att det finns medier som inte behöver ha den där effekten. Där det är faktiskt man som har råd att kanske göra en sak för för en publik på 10 000, även om det hade varit lockande att få en miljon, så gör man det här ändå. Det är därför det är så viktigt, tycker jag, att de medier som, jag talar om public service nu, som har garanterad finansiering, och särskilda privilegier, men också särskilda krav, att de då inte agerar på precis samma sätt som kommersiella medier, utan faktiskt hittar en, en, en egen linje och vågar göra lite tråkigare, lite viktigare, lite mera faktakontrollerade och kanske inte lika snabba saker. Där är vi inte idag, tycker jag, för jag uppfattar att nästan alla medier har, har lika bråttom och det är, det är samma snabba TT-telegram som dyker upp i SVT Nyheter som på Aftonbladet. Då, då, då kommer vi att förlora någonting. För om alla är lika stressade av att det är så bråttom, även de som faktiskt har penningpungen intakt oavsett det där, då får vi inte den här pluralismen och för lite faktakontroll. ta långa svaret. Nej, men du, du, du ska ha långa svar. Magnus Timmer mm. du frågar i Sydsverige, någonstans Malmö tror jag. Vem kan folkbilda om att all information är ett urval? Borde vi utbilda mediekonsumenterna att vara mediekonsumenter är bättre. Ja, det var många år sedan som jag hörde någon, jag tror det var någon äldre person som, som kom, hade sett på Rapport varenda kväll och sa, ”Tänk vilken tur de har på TV, att varje dag så händer det precis så mycket saker, så att det tar en halvtimme att berätta.” Och det var ju naturligtvis kanske en minoritetsåsikt, men jag tror de flesta förstår det. Däremot så tror jag inte de förstår och det, jag vet redaktioner som inte står. Var, varför hade vi inte det där igår? Varför fick det där ta så stor plats? Det, jag menar, det är inte så att det är tyst på redaktionernas möten dagen efter, även om det aldrig kommer att få allmänhetens ljus där. Det, det, ibland är det tillfälligheter, ibland är det dagsformen, ibland är det personfrågor. En del vet till exempel, att ja, när den där personen är redaktör, så kommer vi säkerligen att få någonting som handlar om ämne X. Va? Så att det är ju inte på något vis matematisk precision eller någonting som är så välplanerat att det går att säga det exakt, att det här skälet hamnade här i rapport. Det är tillfälligheter delvis, plus vad det var för andra händelser som man konkurrerar med just den dagen. Det här är ett problem, jag har ingen lösning på det för att, att jag, jag tror inte på att, så att säga, sätta kommittéer och granskningskommissioner för att sedan skapa nya regelverk som gör att redaktören för Rapport inte har samma frihet som idag att, att bestämma innehållet. Det här är nog en, en ofullkomlighet som vi får acceptera, tror jag. Mm. Intressant. Vi har redan varit nämnt TT, men Gunnar Häggström säger att tidningarna allt mer publicerar samma reportage med TT som utgivare bidrar till ensidighet, eller hur? Och TT, ja. Har TT för stor makt? Eh, ja, och, och TT hade ju också svårigheter att klara sin ekonomi. Alltså när, när de, de stora, när vi hade jättemånga tidningar över hela Sverige, på framförallt 40, 50, och 60, början 70-talet, som dessutom drog in massor med annonspengar. Då kunde de också, ganska många tidningar som kunde betala till TT och TT mådde ganska bra där när jag jobbade där på 70-talets slut. Sen var det jättesvårt när annonsintäkterna krympte var det faktiskt så att, att TT kunde inte få lika mycket betalt. Det var samlade upplagan sjönk och sådär. Så att de har ju blivit tvungna att, att slimma sig, de hade betydligt fler personer i utomlands tidigare och överhuvudtaget en, en större redaktion. Ändå så har TT någon gammal nimbus av att vara ofelbar. Eller säga, det, det där tar vi på TT, så många tidningar. Det vill säga. De behöver inte skicka någon till rättegången. De kunde ha en kolumnist eller en expert, en advokat som skulle liksom analysera. Men själva händelsen, den kunde man, det, det tar vi, det tar vi i TT, har man. Det, vill säga. det behövdes inte någon, det, fanns, det räckte med en reporter. Och det, är, det kan inte TT leva upp till riktigt, den där bilden. Att vara så otroligt kompetent så att ingen annan behöver vara på plats där. På det viset har TT för stor makt. Men här är det ju helt enkelt många tidningar som absolut inte skulle ha råd att ha någon inrikesrapportering om de inte tog det här färdigtuggade från TT. Så jag har inte lösning på det riktigt. Men det är ju väldigt, väldigt bra om publiken lär sig att, att ta del av nyheterna med en viss sund skepsis. Jag vill inte kalla det för misstro, men en, en skepsis säger så här, jaha, hur kan det vara på det sättet? Jag ska... Vad kan det finnas för en, en, ett medium som nog skulle vilja hitta det allra elakaste vinkeln på den här saken? Då kanske man kan gå till en sajt som man tycker egentligen illa om, eller som man tycker är, faktiskt, är alldeles för, för inriktad på att till exempel förtala en, en viss grupp i samhället eller som alltid liksom hittar samma typ av skurkar. Men även en blind höna kan hitta ett korn. Ibland är det i den, den sajt som jag tycker sämst om, där jag får den faktauppgiften som jag är tacksam för, även om jag tycker det står massa skit där. Också. Så jag vill liksom, och det, det säger vi i boken också. att vänjer vid att faktiskt ta del av källor som ni egentligen inte tycker om. Och lär er då hur många olika sätt det finns att paketera en och samma händelse beroende på hur, vilken dramaturgi och, och just urvalet. Och okay, om det är folkbildning som efterfrågades då, så är det till exempel det. Gå utanför komfortzonen när ni väljer era mediekällor. Jätteintressant. Kristina Birkehammar frågar, finns det några tv-nyheter i något annat land som verkar lyckas bättre än svenska medier beträffande debattmetodik? Har du något favoritland? Jag följer tyvärr alldeles för lite utländska tv-program och radioprogram och annat. Men det är alltså till exempel i Frankrike så har man ju älskat människor som sitter och pratar i långa kulturprogram och även andra samhällsprogram och det har inte varit någonting konstigt att de sitter där och är långrandiga och, fil och filosoferar. Och jag tycker det är sympatiskt att man inte är rädd för den där... Man ska inte vara rädd för att någon byter kanal. Låt dem göra det i så fall. Det är någonting, just i Sverige så har framförallt Sveriges Television har ju varit övertygade om att om inte vi har minst 50 av tittarandelen så kommer vi tappa relevans och folk kommer inte vilja betala längre, som man för 20 år sedan. Eh, idag så går det ju inte att inte betala för att, eh, nu är det inte kopplat till mottagarinnehavet längre, men det finns kvar den där andan av att man måste i vissa avseenden tänka kommersiellt, även om det finns saker och ting som absolut inte, av, av en kvalitet som man inte hittar någon annanstans. Jag vill inte, det, jag vill inte förtala Sveriges religion, men jag tycker att man nosar alldeles för mycket på det kommersiella och till exempel tycker jag att det skulle vara ett, ett diskussionsprogram alla kvällsöppet och då inte bara med de mest extrema åsikterna varje kväll och före klockan 22. Det tycker jag är en självklarhet i public service. Men det skulle förmodligen bli en lägre tittning än de programval man har gjort nu. Och då har de valt helt enkelt att det ska vi inte ha för då kommer vi att bli irrelevanta. Jag kan inte bevisa att de har fel, men jag tror att de har fel. Mitt intryck är att brittiska BBC är en förebild för många svenska tv-journalister. Ja, det... Det har ju varit förebilden för hela konstruktionen från första början. Och, och det är väl, är väl bra att det har varit en, en förebild. Men det är klart att det var något helt annat på den tiden som det var monopol för Sveriges Television och Sveriges Radio. Man vande sig vid en sån situation och skötte den ju väldigt, väldigt bra. Det här är fortfarande, även om det inte är så nytt längre, detta med att ha konkurrens. TV4 startade 1990. TV3, 88 kan man väl säga, så har man på något vis lite grann det är fantomsmärtor över den där gamla monopolsituationen. Men jag säger inte att det, är, att det här är lätt på något vis. Men, men det är också, apropå med överdrifter som jag var inne för här i min, min dragning, så menar jag att att ha synpunkter på public service, bredd och, och budget, att säga att det är ett hot mot demokratin, det är också sånt där som jag sorterar in under termen nys. Vi får många intressanta frågor. Gunnar Hägström skriver så här på chatten. Har politikernas och mediernas ovilja att bry sig om folkets och medborgarnas oro för invandringen medverkat till de auktoritära krafternas tillväxt i Sverige? Gud var mycket som är inbyggt i en sån här fråga. Ja absolut, den är, vi, ska inte hålla, vi ska inte vara partipolitiska här så att det här gäller att hålla tungan mm. rätt i mun. Ja, um, jag, jag tänkte på en sak som, eh, som My Rohvender var ju också gäst hos er här yes. och jag tittade på den. Eh, hon sa en sak som jag eh, funderade på som jag tyckte var lite märklig. Hon sa så här, att vi politiska reportrar, vi är väldigt torra och, och kyliga och sådär och vi är eh, ja, mer oberoende och opartiska än, än många andra tyckte jag att hon sa. Medan samhällsjournalister, de följde med mera strömmen och så där. Och, och de, där, där fanns det en större känslighet för, för skiftningar i samhällsdebatten, sades det där. Det är intressant. Att man tror att det finns vissa kategorier då. När, och det, det är alldeles uppenbart ju att journalistiken om invandring så ändrades från 2015 och framåt. Mm. Det är uppenbart och det visar ju att det finns en sån, en sån känslighet. Och något som är lite intressant tycker jag är att i, när man tittar historiskt på vad till exempel tv och radio gjorde för 40 år sedan eller kring 68-70 med vänstervågen där. Då var det ju ingen som gick med på att det på något vis fanns någon politisk bias där. Men i efterhand så har man ju sagt så här att, ja, när TV2 startade så var det en halv som tågade in i TV-huset och började jobba där och så där. Det har folk som var med där sagt att, ja så var det ju faktiskt. Men det är först i efterhand som man kan medge att det fanns någon slags politisk obalans eller åtminstone en tydlig en, en, en tydlig vinkel på vilken sorts journalistik man ville göra. Det sägs aldrig om, i nutiden, utan det sägs sen. Så att jag skulle tro, men när det handlar om det som 2015 så har väl... Det var intressant med det här otroliga upproret när Agenda hade den här frågan. Hur mycket invandring tål Sverige? Det ansågs ju, för det första var, var det Sverigedemokraternas retorik, sades det i kritiken. Och de fick fruktansvärt mycket kritik. och Jag tror faktiskt att de fick en del hat, tror jag. Oklar om det gick över till hot också. Så att, ja, medierna är ju en spegel av sin tid. Och det är ju klart att, att satsningen på jämställdhet i Sverige, som ju är en politiskt beslutad och som jag omfattar också den, samhällsförändring, den har ju lett till att man skriver om män och kvinnor på ett helt annat sätt än för 40 år sedan också. Så medierna står ju inte fria från samhällsutvecklingen. Om man nu skulle önska det så, så kan man göra det, men det har de inte gjort de senaste 50 åren i alla fall. Men vi får det vara lite tufft nu då. Ta det här med Sverigedemokraterna, för det är ju en väldigt stor fråga. Är de så stora som de är, ungefär 20%, trots eller tack vare svensk journalistik? Ja, alltså journalistiken har ju inte kört något eget spår här, utan den här beröringsskräcken, isoleringsprincipen, som ju var politiska partiers val från början, att inte, att inte ha någon som helst kontakt och att demonisera dem och beskriva dem att det här, de ska inte ens vara med i den här den delen av samhället där vi diskuterar med varandra. De ska, de, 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 de passar inte in här i, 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 i de som får vara med i debatten. En del lämnade arenor för att de skulle slippa vara på samma... Ja, det kommer jag ihåg det? Håkan Juholt hoppade ju av en partiledardebatt för att han skulle hamna bredvid Jimmy Åkesson till exempel. Den, den politiska valet av, av, av politiska partier eh, spillde nog över på en del mediers eh, agerande också. Och det finns ju en en bok som heter Problempartiet av Björn Häger, som kom 2011, tror jag. Eller möjligen 2012. Och som faktiskt, Han intervjuade en väldigt massa journalister och mediechefer. Och som mitt jag minns så var slutsatsen att ja, Sverigedemokraterna särbehandlades av, av, av journalisterna då. Och den särbehandlingen som då var parallellt till det som partierna gjorde, ja den tror jag eh, gynnade framförallt eh, underdog-rollen naturligtvis. Mm. Och eh, eftersom de sa en del saker som, som andra inte sa och sen uppfattades det efterhand som att ja, men det var ju rätt mycket som hade en poäng där så blev de då uppfattade som sanningssägare och eliten var där och, och sanningssägarna var där. Så att, ja, jo, de hade nog en, en nytta av det och så vidare. Men Med din kunskap om hur snacket går på redaktioner, SVT's Agenda får ju kritik nu för att nästan alla avsnitt handlar om Jim Åkesson. Även om han inte är med så är det liksom, han blir in andra och så diskuterar man. Hur mm. tror du att SVT's Agendas redaktion tar den kritiken just nu? Hur resonerar de kring det? Ja, jag tror de tar den bra faktiskt, därför att de har ju noterat att det finns en massa politiska uttalanden ställningstaganden från ett antal partier som alla handlar om Sverigedemokraterna. Så det är ju inte så att det är Agenda som kom på, 'Vänta vi ska prata hela tiden om Sverigedemokraterna', utan de är, anses ju vara en, en viktig part i nästan alla ställningstaganden från de flesta partier. Och därför blir de relevanta. Det är inte en skapelse, där tycker jag, att man inte ska eh, kritisera budbäraren alltså, utan det är ju på grund av någonting som har skett i samhället och som de rapporterar. Det, det finns ju, det är inte så att det här att originalet finns på någon tv-redaktion och sen så tvingas partierna följa efter. Utan det är det partipolitiska Sverige som har skapat den här relevansen huvudsakligen, uppfattar jag. Då går vi tillbaka till panelen. Kylan, varsågod. Glöm inte att slå på mikrofonen. Den kom på nu. Jag har inga fler frågor, faktiskt. Tack Då tar vi eh, David. Adam har man varit tydlig och utförlig? Ja, Hon tog alla sina frågor på en gång. Här, ja, det är bra. Då tar vi David istället. Ja, då lyder min nästa fråga så här. Tycker du att journalister har ett ansvar att inte rapportera på vissa saker? Exempelvis att rapportera att många är oroliga för vaccinet leder till att fler blir obefogat oroliga. Alltså det som är sant och relevant brukar man säga, det vill säga det som har betydelse och som inte är bisaker i samhällsutvecklingen, ska man berätta om. Publish and be damned. Det är ett gammalt brittiskt utrop där. Och konsekvensneutralitet brukar det talas om i Sverige, även om jag inte tycker riktigt om det ordvalet. Jag tycker däremot att man ska inte bry sig om vilken part i samhället som gynnas eller missgynnas. Det, det tycker jag är en bättre beskrivning. Eh, när det handlar om det här med, med pandemi, där vi faktiskt alla har en slags hot mot, mot liv och lem, så är det inte lika lätt att vara så där kylig tycker jag om att vi ska inte bry oss om konsekvenserna eller, eller vem som gynnas av det vi säger. Eh, så att det är inte helt lätt men jag menar det ska inte vara så att här har vi en intressant nyhet. Ska vi ta den? Nej, den kan nog leda till någonting som verkar eh, oönskat. Det är inte rätt anledning att inte berätta en sak, för då bryter vi. Det är verkligen en av grundprinciperna, att är det sant och relevant ska det berättas. Sen finns det i och för sig undantag, de pressetiska undantagen, att ta hänsyn till publicitetskador Och det är ju... Sverige har en egen variant där, vi, vi tolkar det väldigt annorlunda än andra. Nej, däremot så har jag sett en del nyhetsinslag, David, som... Där det, en person har avlidit efter att ha fått ett visst vaccin. och Det packas då ihop till en nyhet där det ser ut som att... Ja, där ser jag nu. Och den här personen dog förmodligen av just det här vaccinet. Personen hade fyllt 70, det dör människor ändå utan att vara vaccinerade ibland. Och kopplingen oklar, förstås, ett enda fall. Där tycker jag att det är diskutabelt att paketera den där enskilda nyheten på det viset, som ger intryck av att titta, nu, nu nu hittade vi ett exempel på det här som vi har snackat om tidigare. Men du, din fråga gällde, liksom, ska man berätta om oron så där? Ja, den påverkar ju, för det första, jag tycker det tycker jag är väldigt bra, människor som har ens, i mitt tycke obefogad oro, om de får reda på att den oro du har, den ska vi nu analysera och diskutera, och här finns de här beläggen som talar för att det här inte är rätt slutsats som du, som du drar. Eh, sen får man ju hoppas på att människor är så pass kloka att de tar till sig det här och fattar rätt beslut. Det är inte jag säker på, men som sagt var, jag vill inte ha en uppfostrande journalistik. Jag föredrar en journalistik som utgår från hypotesen att människor kan tänka själva och en del av dem tänker klokt. Du får, får jag fråga lite association till det? Eh, om vi tar covid. Det blir ju väldigt mycket reportage om AstraZeneca som inte kan leverera, om gräl mellan medicinska forskare, kritik mot vaccinsamordnare, brist på kanyler och sådär va. Jag har en kompis som är professor i medicin, och han säger att det är helt fantastiskt att världen har fått fram vaccin på mindre än ett år. Alltså förr i tiden kunde man inte vaccinera sig mot virus överhuvudtaget. Och fick man fram ett vaccin så var det jättemycket jobb, kanske i decennier, för forskarna. Den här gången har världen samarbetat och fått fram ett vaccin på väldigt lite tid. Och då kommer man till det här med att media handlar inte om flygplan som landar utan man skildrar flygplan som kraschar. Medierna säger inte att nu går alla tågen i tid utan man pratar om stora förseningar på järnvägen. Mm. Det här negativa, borde inte världens medborgare förstå hur fantastiskt det är att vi överhuvudtaget har ett vaccin? Att det är sensationellt. Istället för att hålla på och hacka på brister på, äh, på kanyler. Mm. Ja, det, alltså, det är ju jättebra om man förstår hur fantastiskt det är med vaccin. Frågan är bara, ska det liksom in på nyhetsplats? Det, det finns ju, vi tar in saker och ting, inte bara i, som i nyhetsformatet. Där. Men det, det, det finns, det här är ett problem faktiskt. Att trots att utgångspunkten ofta när man, en journalist, en redaktion, bestämmer, vad ska vi berätta, vad är det bästa vi har idag? Utgångspunkten är ju nästan alltid att det ska vara någonting som är oväntat. Eller åtminstone att det är så pass stort och betydelsefullt så att eh, folk hajar till, så att säga. Eh, och det betyder ju, det oväntade är ju ofta det som sker sällan, det vill säga det är otypiskt. Så det som är typiskt för vårt samhälle, det får vi inte reda på, för det händer hela tiden, varje dag. Eh, förr sa man ju att posten delas ut varje dag, det gäller inte längre, men förr var det så att säga, det var ju den dagen som posten inte delades ut i hela Sverige på grund av någonting, som det blev en nyhet. Eh, och Jag tror att den där inbyggda, att i nyheterna vill vi höra det som, vi, som inte är normalt för idag, utan det som avviker. Det är slags, man kunde säga, och här är ekot med dagens avvikelser. Det skulle man kunna säga, för att det är huvudsakligen, eller till stor del, det som, som, är det som formar en nyhet. Så att, Men du, skad, skadar inte det medborgarnas bild av samhället? Att man liksom inte, om det nu är jättefantastiskt att överhuvudtaget att ha ett vaccin, och sen finns det vissa irritationsmoment, att det saknas brutor. Borde inte liksom demokratin och medborgarnas bild av samhället gynnas av en mer, jo, att man också jo. faktiskt hyllade de här som lyckas ta fram med här vaccinet på ingen tid alls? Ja. Och det är därför som jag tycker att det behövs så mycket mer journalistik än nyhetsjournalistiken. Just nyhetsjournalistiken, som för mig liksom är en sektor inom all journalistik, den har en benägenhet att gå på alla de här sakerna som gör en dystert emot liksom, att funderar på, vill jag verkligen vakna imorgon? Men det finns mycket annan journalistik. Eh, essäer, eh, magasin, eh, fördjupningar, dokumentärer, eh, små mediehus som publicerar texter av, av, av forskare som inte utger sig för att vara en stor nyhet. Om man tar del av det också eh, så blir det en jättebra botemedel, vad heter det, motgift mot att man blir så, så, så deprimerad av att lyssna på nyheterna. Nyheterna är ju en slags En slags extrem del av, av nutidsberättelsen. Och, och, och därför så och det, Där finns det väl någonting kognitivt som gör att många tyvärr tar emot nyheterna som om det här vore den samlade, en bra sum, sammanfattning av hur vi har det i världen just idag. Mm. I Sverige i alla fall så måste jag säga att, att i, i genomsnitt har de flesta något bättre än vad som, som motsvarar liksom ett genomsnitt av dagens rapport. Jag mm. Nyheter det har en parodi på Dagens Nyheter hemma, som Svenska Dagbladet gjorde för några år sedan. De, den, de kallar för grannens nyheter. Det såg ut precis som Dagens Nyheter. Och så var den första rubriken överst var 'Allt fler faller i gråt'. Och, och sen var det en som heter 'Glassgubbar offer för svår värme' tröstlös, glo på frunt All, Alla, alla nyheter var negativt och allt fler mår allt sämre och Sverige blir ständigt... Och det, det, det där var en parodi på Dagens Nyheter men faktumet att det, det finns en sån tendens att, att rapportera på det viset. Jag tror det är, det är säkert likadant i de flesta andra länder men kanske lite extra svenskt där att liksom hitta, det är verkligen toppen, toppen på botten. Jag kan berätta då att medan Anders Hesselbom i Örebro nu slår på sin mikrofon kan berätta att Expressen hade en gång en löpsedel, Kungens bästa vän död, och så när man köpte tidningen så fick man reda på att det var en hund. <laughs> ja. Nu, Anders, varsågod. Ja. Ja, internet är, som jag sa, är oreglerat. Jag kan ju publicera en blogg utan att skriva något särskilt sändningsavtal med staten. och sånt där. Så där är jag ju verkligen fri. Blogg, finns det sånt fortfarande? Jajamän. men ingen kommer ju att läsa den om det inte är så att jag marknadsför den på Twitter till exempel. Mm. Så jag, står ju i, jag ligger ju i händerna på ett stort kommersiellt företag som står i sin fulla rätt att bestämma vem som ska få agera på deras plattform eller inte. och Jag får nästan en känsla av att folk njuter av när en meningsmotståndare, när Donald Trump blev avstängd, så var det bra. Men borde inte staten kunna garantera mig min yttrandefrihet genom att ställa krav på de här it etterna att de inte kan stänga av folk på sina godtyckliga regler eftersom de är så viktiga för vår förmåga att, att nå ut och att höras. Jag kommer inte svara ja eller nej på din fråga. Det beror på att du vill att just staten ska göra en sak. Jag, håller, jag tycker själv att det är, är chockerande att det är så många som applåderar när de här techjättarna går in och faktiskt, jag skulle nästan vilja säga censurera, även om det inte är staten, men de är så viktiga de här företagen så de har motsvarande kraft som, ett, som en stor nationalstat egentligen. Jag tycker ju inte att det är särskilt bra att de som smakdomare stoppar saker och ting. Och jag önskar att det var vi användare av Facebook och Twitter som helt enkelt inte accepterat att de gjorde det på det här viset och vänder om ryggen egentligen. Men tyvärr, så verkar det inte bli och det finns ju uppenbarligen en hel del som... Det var jättebra att du strök, att du satte stopp för den där Trump. Han blir ju naturligtvis underdog och han skapar nya ställen och så vidare. Jag har ingen lösning men jag håller med, det är jätte... Alltså Facebook som har fått den här enorma rollen skulle ju kunna i princip få en ny ledning och agera mycket, mycket värre än idag plötsligt. Och vad har vi då för alternativ då vi som nu använder det där som, som, som medel för att nå ut? Ja, men jag är inte säker på att jag vill att, att staten ska sätta sig i förhandlingar med Facebook och Twitter och lösa det här eller i så fall på EU-nivå men vi har olika uppfattningar. Jag har ingen lösning. Jag tycker det är otroligt besvärligt. Verkligen eh, verkligen är det så. Och överhuvudtaget eh, eh, ty tycker jag den här principen att den som upprätthåller en teknisk kanal ska helst inte ha så mycket synpunkter på innehållet. Men vi lever kanske inte i tidevarv där det är det dominerande tänkesättet. Har du någon fråga Anders? Eh, nej, jag har inte det. Jag skulle, jag skulle säga att skulle, skulle alla bli missnöjda med Facebook, då skulle det hända. Men eh, Facebook och Twitter är ju den typen av plattformar som inte trivs i konkurrens eftersom alla vill ju vara där alla andra är. Så det är ju just när individer blir avstängda som vi har problem, skulle jag säga. Mm. Men jag vill säga att ett, ett av mina huvudbudskap är ju att det är de medier som faktiskt har råd att ta ansvar för samtalsklimatet och att vi, har ett, att vi har diskussioner och möten som är utformade så att, att det inte är farligt eller man blir rädd för att delta där och att det är mera på bredden dessutom. De bör ta det ansvaret, tycker jag. Några har alltså resurser och pengar och andra har det svårt med det, verkligen. Så att jag håller ju med det som Anders sa i början att ja, när framförallt när partiernas nedgång, när det handlar om, om hur, hur breda de är, de är ju slags kampanjorganisationer inför valen, då, då, då är det otroligt viktigt vad som sker. Så jag är ju klart, klart bekymrad över att det som det är, där för det första är det ju, Ofta, tyvärr är det ofta de mest aggressiva som tar sig fram och som aldrig tycker att det här var för tråkig stämning utan snarare så, så dras de till områden där det är väldigt mycket känslor och, och personangrepp. Det förekommer ju till och med också, det förekommer ju att, att journalister, etablerade sådana, beter sig illa och aggressivt och, och demoniserar människor också. Det är otroligt skadligt. Så att jag det är ett av mina största bekymmer faktiskt. Plus det här att jag menar att när man analyserar medierna, det som är bra och mindre bra. Så tycker jag att man alldeles för lite tittar på kvalitetsaspekter. Det vill säga, i vilken grad är man noga med fakta? Finns, finns det... Är det allsidigt detta? I, är det begripligt? Är det så att, uh, finns det kontrollinstanser som faktiskt vet att ah, men det här håller hög kvalitet, det här är inte bara begripligt utan det är korrekt och faktakollat. Det skulle jag vilja ha mycket mer fokus på, bland de som har råd med det i alla fall. Jag ställde den här frågan till My Råväder, och hon som du vet då förnekade att det är ett problem. Men eftersom nästan alla val slutar extremt jämnt, förra gången så tog det ju fyra månader att få en regering, finns det en risk att media och journalisterna påverkar valutgången idag? På marginalen. Ja, och alltså jag tror man får ta, jag tänker på valstugareportaget för ett antal år sedan då, som ju uppenbarligen sänkte Moderaterna med flera procentenheter. Samtidigt som det var ju en sån allvarlig sak som avslöjades så att det, det var fullkomligt rimligt att publicera det där. Ja, den, den risken är, är förstås stor men det viktiga är ju att de faktorer som gynnar att demokratin är levande och att folk inte avfärdar eller önskar ett expertstyre istället för att slippa allt det här tjafset. Att satsa på dem. Det är väl det som är en av tankarna med, med vital demokrati. Att hitta att det finns saker och ting som är så pass livskraftiga och positiva och, så, och bör vara mer inbjudande. Så jag har inte gett upp än, även om jag tillhör de som är bekymrade. Sören Oskarsson frågar, varför bjuder media, bland annat SVT och TV4, alltid bara in när och ska recensera det svenska brittiska kungahuset? Aldrig någon kritisk granskning eller någon röst som vill ha ett annat statsskick? Mm. Och jag vill minnas att du har intervjuat kungen någon gång, vad i det? Till? Nej. Det har du aldrig gjort, nej. Nej, det har jag inte gjort. Varför e gullar vi så mycket med hovet? Ja, det tror jag faktiskt att... Eh kan vara, apropå det här med underhållningsvärde och som David var inne på, så tror jag att i många sammanhang så sorterar man in de, allting som har med kungligheten att göra under underhållning. Eller ibland kanske lite nedlåtande, här har vi någonting för tanterna som liksom gillar att läsa hemmets journal året runt. Mm. Eh, tar det inte riktigt på allvar, uppfattar det inte som makthavare, de, de är ju informella makthavare naturligtvis. Eh, och eh, ja, när de handlar om, om de, de unga kungligheterna så är de kanske lite stilikoner och sånt här också. Ja, alltså jag tror att det är, det är bekvämt... Eh, att, nu, nu har vi inte så många hovreportrar längre i och för sig. Eh, men eh, han Roger Bengtsson och Karin Lennemor och eh, vi, Ja, Johan T stenhedman Sten Hedman lever än, kan jag berätta? Jag pratade med honom för några månader sedan men han är, inte, ja, han är med ibland i tidningarna. Jag tror att, man, att det finns absolut områden där det slår en annan sträng slår an på redaktionerna att man säger så här, nå, nu har vi något kul före vädret ungefär. Jag tror att man skulle förstås inte agera så eh, om det var en republik och det var presidentens familj och så vidare. Så skulle man förmodligen se det som en del av, av beslutsfattarkollektivet där. Men man gör annorlunda. Eh, och det, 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 där har det funnits en politisk bias. Jag kommer ihåg när kungen förlovade sig med Silvia så någon som kommer ihåg Sigvard Hammar, journalisten Sigvard Hammar, du gör det Anders. Eh, som också eh, presenterade klassisk musik. Men också var, hade tidningskrönika och sånt där i, i Ekot. Eh, och andra gjorde andra inslag också. Jag känner honom lite grann. Han har varit död ganska länge. Eh, när han, han fick uppdraget att berätta om den kvinna som kungen hade förlovat sig med i Ekot. som de var så fina så de skulle aldrig prata om sådana saker som kungens eventuella flickvänner. Ett normalt sett. Men här, hon har, han har förlovat sig meddelar hovet, då måste ju även Ekot berätta det här. Och jag kom, minns inte ordagrant men jag kommer ihåg att det var en liten raljerande, koserande text som Sigvard Hammar hade om det här och, och kommenterade bland annat Silvias figur. Han sa att den avslöjade på någ någonting med svaghet för, för kakor. Och Och sånt och det, och det, var ju, och det var ju därmed hade så att säga ekot, trots att de tog upp en pinsam, som de kanske tyckte då, nyhet så hade de ändå så att säga inte smekt medhårs utan var lite nedlåtande mot en person där som kungen då skulle förlova sig med. Och det här uppfattar jag som att det är en, mer eller mindre en politisk förklaring till att det fick den inramningen då där. Mm. Det är två saker kvar. Vi börjar närma oss finalen. Det första är en fråga från mig och det andra är att vi ska diskutera litteraturseminariet. Bara lite instruktioner hur vi lägger upp det. Men min fråga här. Det finns ett talesätt som säger att Stockholms radar ser bara trädtopparna ute i landet. De ser inte ner i dalgångarna. Mm. Vä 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 väldigt mycket av det som skildras i media i Stockholm fram och baklänges och kolossalt många av dem som är med i tv och radio och sånt där, är stockholmare. Jag gissar att det gäller även kvartal och era veckoprogram och sånt där. Medan det som händer ute i landet, ja är det exceptionellt då, då syns det ju. Va? Men, men det sker det liksom nere i dalgångarna så, så märks det inte. Lägger man ner, var det var någon som sa att det var väldigt mycket tal om en guldbro i Gamla stan i Stockholm. Men att man håller på att flytta hela Kiruna är det inte särskilt mycket reportage om. Sådär, va? Det är ju gammalt, det är ju 15 år sedan, det med Kiruna. Det pågår ju fortfarande, men jag menar, när det var nytt så det är det länge sedan. Men du, det, det här med balansen mellan eh, Stockholm och resten av landet när det gäller riksmedier. Riksmedier ska ju rimligen skildra landet rättvist, hela landet. Mm. Jag måste erkänna en sak, att eh, jag är stockholmare och är inte världsbäst på resten av Sverige. Det finns många som bara är världsbäst på sin del av Sverige, var de än bor någonstans. Så att jag är, ska inte slå mig för bröstet på något vis när det handlar om det. Och de, de flesta av oss är ju mest benägna att berätta om det som vi känner till någonting om. Det är klart att om, om Landvetter skulle plötsligt komma förslag att lägga ner det, så skulle inte jag missa det, bara för att det ligger längre bort än Bromma. Det skulle jag inte göra, men det är möjligt att det måste vara lite större saker om de är 40 mil bort för att en genomsnittlig journalist på en Stockholmsredaktion ska uppfatta det. Men om det är så generellt är rättvist att säga att de flesta stora redaktioner inte har förmågan att, jag vet i alla fall att Sveriges Television har ansträngt sig enormt mycket på senare år att bygga ut redaktionerna så det blir mycket mera fin Mm. Vad heter det? Fin, inte Finkalibrigt heter det inte. Ja, det. Ja. Ja, till exempel. Däremot TV4 la ju ner hela sin, sin lokalredaktion. Mm. Det, det här... Jag vet faktiskt inte det. Jag, det är, de flesta är missnöjda med hur den egna bygden är rapporterad i, i riksmedier. Jag tror faktiskt att det finns även folk i områden utanför Stockholm som tycker att de är lite... Tyresö i Nynäshamn tycker nog att de är väldigt osynliga också. Men Det här är jätteintressant. Jag antar att Kvartal har en nationell roll. Och så säger mm. du att du är stockholmare, men du är också svensk. Man skulle kunna tänka sig att du är lika intresserad av Sverige som av Stockholm, när du sitter på en redaktion som Kvartals. Men det ja. tror jag inte du är va? Ja, alltså det som vi talar om och skriver om, vi har förresten snart en väldigt intressant text om detta med förintelsen, om det ska vara tillåtet att förneka den i framtiden eller inte, till exempel. Som ju är en filosofisk fråga men också juridisk. Och kommer in också på detta med fri åsiktsbildning och yttrandefrihet och sånt där. Där, nu tog jag ett exempel bara för, för att vi har sällan, det var inte, inte, inte en Stockholmsfråga, den är väl lika intressant i Tekomatorp och i Dingle eh, som i, i Nackastrand. strand. Eh, MeToo, me synen på eh, hur man ska hantera män som har varit anklagade för våldtäkt och sedan eh, friats. Eh, det är ofta sådana frågor. Jag känner inte att de är kopplade till Stockholm, men det finns säkert undantag. Vi har förresten en, en text om strömmingen. Torsken har ju haft ett besvärligt läge i Östersjön. Nu är strömningen strömmingen på gång. Vi har ett fiskereportage nu, just nu på, med, med, med fina bilder. Ja, nu låter som att jag försöker göra reklam för Kvartal. En... Handen på hjärtat, är det inte lättare att bara skilja Stockholm och så köra ut Stockholm i hela Sverige, än att bara intressera sig för Malmö, Göteborg, och Umeå och Karlstad? Det låter som om Dr Källström driver en linje här, tycker jag. Jag vill vara med Kvartal, det är helt klart. <laughs> lättare Stockholm... Alltså, vi gör ju nästan allting digitalt nu för tiden. Jag har inte träffat någon panelist på, på över ett halvår. Som, jag tror att vi på ett sätt så blir vi lite mer, tror jag, inkluderande, åtminstone i hela Sverige, på grund av pandemin. Mm. Den har gjort att, att det är lika, jag kommer lika nära en person som bor en mil härifrån som dig som bor 40 mil härifrån. Mm. Så att jag, jag, jag tror inte att du, har, att du har jätterätt i det du säger faktiskt. Nej. Och då får du sista ordet, för det är en förmåne som du har som gäst. Då ja, är det så. Är det? Då, vad sa du? Ja, okej. Okay. Och det var sista ordet? Jag, det jag sista ordet, ja, Eftersom ja, du är okay. gäst och det är en förmån du har. Ja, då, är det så, då bestämmer vi att nästa... Vi, börjar, vi har ju tre gånger kvar här med Fridolin och lite annat innan vi ska ta sommaruppehåll. Men vi bestämmer nu att hösten börjar vi med ett litteraturseminarium på Staffan Doppings och Stibion björn bok ”Inte lögn, inte sant”. Och Då föreslår jag att det är första gången vi har ett litteraturseminarium. Det bygger ju på att alla köper boken och läser den. Ja, men Vad snällt. Va? Ja. Ja. Ja, men, är, det, är det 99 som tittar? Blir det 99 nya böcker sålda? Ja, det är mycket pengar. Ja. Jag kan berätta att för ett tag sedan så var den på bokrea. <laughs> Så vi hoppas att alla vill köpa den och läsa den under sommaren, för då är det är ju det som krävs för att seminariet ska bli bra. Och så återkommer vi med en datum, så att ja, Björn Ljunggren ja. får vara med och påverka den datumen. Va? Ja, det är Staffa, ju jättebra. Tack så jättemycket för att du har ställt upp på detta. Tack så mycket. Tack för frågorna och, och att ni lyssnade framförallt och att vi har inlett något som liknar ett samtal. Jätteintressant och väldigt värdefullt. Och nästa gång har vi Svenska Akademin, inte hela men en naggande god del av Svenska Akademin som gäst. Så börja redan nu att fundera på frågor om demokrati till Svenska Akademin. Tack så jättemycket, ha en bra kväll och glöm inte att det är vår ute så ni lämnar bildskärmarna i alla fall då och då. Hej då. Tack. Tack och hej.